Hej! Compra tus cartuchos en... Det är ju så, det blir ju bara piss av alltihopa. Consumo.com. Mejor compra online. Så då känner jag kanske ska köpa någon annan. Älskling, du får gärna ta och bära honom lite så jag slipper hålla på. Men jag ska filma Susanna nu. Hej älskling! Wow! Corre! Fuerza! Hej Susanna! Kom igen! Kom igen nu då! Kom igen! Kom igen! Det här var lite svårt. Han ville inte bli slagen av henne i alla fall. Fick du dem eller? Det var vi på där. Ja, bara två. Jaha, då kör ni samtidigt. Ja. Han vill inte bli slagen. Nej. Han har haft det här i solen. Ja. Det är inte lika kallt som igår, va? Oj. Vi hade inte kallt. Vi hade jobbat när det var okej. Och sen så hade vi gjort ett vindskydd så vi fick aldrig inne på oss. Ja, härligt. Fast det var bara jag, Victoria, Alicia och Axel. Känns det bra nu? Ja, ja. Ja. Endorfinkicken. Dotter kliver in. Själv har jag ingen endorfinkick. Ja, han är här på gräset. Nikolas, han började klättra på mig. Klättrar han på dig? Han tog min sko. Viggo, din sko? Det var du som gett den filmen. Viggo, tog du Axels sko? Nej, det var han som gett den. Fin. Kommer till Maciel att jag måste komma hem. Ja, ska nog ir då. Pero, qué bien. Has hecho mejor de lo que pensaba. Känns det bra, Celia? Ja, det var kul. Det var jättekul faktiskt.